Nu är det höst här och Joel ska meja säden. Här visar Joel hur man förvarar sig åt när man mejar med lie och mejebåge på. Och så här band man kärvarna förr i tiden med stråna istället för snöre. Så ja. Nu för tiden så kör jord med traktor och skördetröska. Fällbindare. Nu sätter Joel och Hasse sädeskärvarna här. Och här är vårveten redan mejad och uppsatt i skylar. Nu sänker sig skymningen över Lottkärr och de sista gärdena som man fortfarande sätter upp sädesskylar på. Detta som är så vackert i kulturlandskapet. Torslandas gamla prästgård som numera är församlingshem och flyttats österut närmare kyrkan är uppfört 1886 på sin ursprungliga plats då det ersatte den gamla långsmala rödmålade prästgårdsbyggnaden. Nuvarande prästgården uppfördes i slutet på 1920-talet och bebos idag av kyrkoherde Stenbäck med familj. Den åldriga medeltidskyrkan var förr en viktig samlingsplats i socknen på helger och högtider där ortsborna träffades och utbytte tankar och nyheter efter predikan. Prästerna, framförallt prosten Skog, vid mitten av 1800-talet lär ha predikat med makt och myndighet och senare kring sekelskiftet förkunnade den folkkäre kyrkoherde Gullbring, den kristna läran. Han var även en socknens husläkare och mycket omtyckt av alla. Torslandas förre präst, kommunister Knut Severin, har varit här i 35 år som kommunister i församlingen. Och blev pensionerad för 10 år sedan. Ja, kommunister Severin har ju varit här i församlingen i 35 år som kommunister, ja. Det stämmer, jag kom hit 1938 på hösten. 38, ja. Mm. Jaha. Hur tycker kommunister Severin att det har varit här och vad känns här i denna gamla socknen? Ja, det har varit en underbar tid egentligen. Det har det varit, ja. Jag tror inte att jag har kommit på kant med någon av församlingsborna. Nej, nej. Och befolkningen var inte som den är idag på den tiden? Det var den inte och det känner jag ju saknesamt därför att jag känner ju så inte annat än ett litet fåtal utav de nuvarande samlingsborna. Förr i tiden så kände väl
kändes väl alla till här i socknen? Ja, jag kände nog praktiskt taget varenda en. Även skolbarnen, för jag var ju ordförande i skolstyrelsen och var då besökte skolorna vid flera tillfällen. Jaha. Så jag lärde faktiskt känna barnen också. Jaha, men ja. Jaha. Är det något farbror Knut minns som något speciellt glädjeämne under den långa tiden här i socknen? Ja, det skulle nog vara när vi fick vårt församlingshem. För vi hade ju inte något sådant förut. Nej. Det var den gamla prästgården som fick känsla som församlingshem nu. Ja. Och det var en väldigt stor historia. Det var inte en väg för lång tid att berätta om det. Men vi flyttade den 800 meter och det var en stor tung byggnad. Oj då. Så det var... Väster om kyrkan byggdes 1876 socknens första skola, Storskolan, som man kallar den för. Och dess första lärare var Amandus Svensson, välkänd av alla gamla här i Torslanda. Skolan revs tyvärr redan på 1960-talet. Småskolan byggdes här på Röd Norrgårds mark 1890 och dess första lärarinna var Josefina Magnusson. Intill klockstapeln bodde här gamle skomakaren Olaus Andreasson, även kallad för Klocken. Han var en av socknens original och skojade våldsamt med traktens fruntimmer. Han lär ha gjort grova och omoderna skor och stövlar. Och hans stuga var förstås på den tiden rödmålad. Den gamla klockstapeln står kvar här på berget ovanför där folkskolan var. Här har den stått sedan 1700-talet åtminstone. Österut på berget, nära byns barn, bodde den yngre skomakare Karl med sin hustru Berta och barnen i en liten röd stuga som tyvärr idag är riven. Han tillverkade finare och lättare skor. Skomakare Karls gamla symaskin finns emellertid fortfarande bevarad och här tas tillvara av Karl Norin på gatugården. Nu ska vi se hur den fungerade. Den användes en gång i tiden. Handelsboden i Röd var från sekelskiftet inrymt i denna byggnaden. Där den ihärdige och arbetsamma handlaren Ludvig Westberg med familj också bodde. Och man drev även ett litet bageri vid sidan om. I den lilla ladugården hade de en häst och en ko för hjälp och husbehov. Och även en tid bikupor i trädgården som också innehöll grönsaksland och fruktträd. Posten levererades förr till skolhuset av en vandrande brevbärare som man kallar för Sven Post, som gick till fots ifrån Säve. Men hämtades senare i Färgnäs utav Ludvig Westberg eller hans söner och delades ut här i Boden. En telefonapparat insattes vid jultiden 1912 och allt detta bidrog till att även här blev en samlingsplats där man pratades vid medan man inköpte något av den mångfald varor som såldes. Det mesta är lös vikt och anpassat till det lokala behovet i socknen. Numera bor förre postmästaren Överström här i den gamla handelsboden och har reparerat och renoverat det. Söder om handelsboden ligger här Hertvigis i Röd. Detta är också platsen för Röd Norrgårds by
före laga skiftet på 1830-talet. Idag återstår bara manhuset till Hartvig Gustafssons gård. Manbyggnaden är uppförd på 1870-talet och har reparerats och byggts ut på senare år. Ladugården brann ner för några år sedan. Idag bor fortfarande Hartvigs dotter Gertrud kvar här på gården. Den gamla smedjan står ännu kvar här. Men de andra sex gårdarna är röd. Eliases är röd och gatan. Albertes är röd. Anderses är röd och Henrikes är röd och Olauses är röd. Är idag alla rivna. Smeden i röd, Axel Johanssons hus, står dock kvar här fortfarande i renoverat skick. Av Johan Bruses hus återstår idag endast stengrunden. Vi ska nu fortsätta österut längs en gammal bit av Torslandavägen som fortfarande är bevarad från flydda dagar mot snickarebostället Garnfot. Här bodde socknens snickare Johan på Garnfot. Snickarstugan som uppfördes någon gång i början eller mitten av 1800-talet är nu en av de sista som finns kvar i socknen. Körsbärsträdets blommor börjar nu slå ut och humlor och bin besöker det. Öster om Garnfot ligger gården Bur, som länge var Torslandas största gård och som varit i Västbergska släktens ägo sedan 1830-talet. Den gamla, fyrlängade och sammanbyggda gården med anor sedan 1400-1500-talet har varit frälsegård och tillhört Älvsborgs fästning en gång i tiden, var belägen på denna platsen. Men brann dessvärre ner på grund av att en vårdslös dräng välte fotogenlyktan i ladan när han skulle ge korna mat tidigt en novembermorgon 1897, då allt höet ju var inne och gårdsfolket åkte till torghandeln i stan. Gården övertändes snabbt och endast korna och hästarna gick att rädda. Katastrofen var ett faktum. Edvard Westberg med familjen fick dock bo över vintern hos grannen, brodern Johannes Westberg, här på Bua, tills ett nytt hus och ladugård byggts upp på Bur följande år. Bruket fortsattes senare i början på detta seklet av hans söner, framförallt äldste sonen John Westberg, som ju var gift med min farfars fars syster Klara. Det stora manhuset som uppfördes 1898 utav snickare Johan i Torslandaby och bestod av tre rum och kök och en stor sal står fortfarande kvar här. Men en eldsvåda ödlade tyvärr ladugården på 1940-talet. Så Johns son Arnold Westberg och hans hustru Astrid och barnen fick då lägga ner gården och jordbruket här. Gården såldes till stan och arrenderas nu av grannarna. Granngården Bua har också gamla anor. Den gamla gården låg ett stycke norr om den nuvarande tomten och hade en väderkvarn på kullen till höger.
En man med planer på att inköpa alla granngårdarna lät uppföra detta för den tiden största manhuset i socknen år 1867 redan, jämte en ovanligt stor ladugård. Och denne mannen var troligen häradsdomare Per Andreasson i Läxby. Planerna gick emellertid om intet och gården har sedermera ägts och brukats av Västbergska släkten. Idag bor Verners fru Hanna och foster pojken Anders kvar här på gården bara. Ja, här håller man på att ta in höet. Rune på granngården Bua och hans son som tar in höet i Buas gamla laggård här. Nya Bua, eller Stora Bua som man också kallar det, byggdes 1927 och har sedan dess brukats av Ivar och Ida Westberg. Man har fortfarande jordbruk och boskapsskötsel kvar. Och här har man de 16 korna betandes nere på det forna flygfältet mot sjön. Tant Ida lever fortfarande kvar här på gården, snart 91 år gammal. Och dottern Iris med maken Rune har ju tagit över bruket. Ja, och tant Ida är ju född här strax intill. Ja, Syrhåla. Vad heter det? I Syrhåla heter det. Ja, men ja. Och vilket år är det? Ja, det 1893 är jag född. Jaha, men ja. Och sen så flyttade tant Ida hit och gifte sig med Ivar, ja. Ja. Hur tycker tant Ida att det har varit att vara bondhustru här på gården i alla år? Jo, det har varit så roligt och bra så. Ja, det är det, ja. Ja. Och tant Ida är rätt så frisk och pigga nu. Ja. Och här har vi två kor som nyligen har kalvat. Så därför står de inne i fähuset. Och två små grisar har de också här. Här har vi Rune i traktorn. Jag ska ut och mjölka på kvällen. Förr i tiden körde Torslandaborna ofta till stan och sålde på torgen. Och idag är det bara Iris och Rune på Bua som fortfarande säljer där på Kungstorget. Man säljer potatis och ägg idag här. Ett stycke nordost om Bua. På Böllekes ägor blommar älggräset. Och den gamla kringbyggda gården Bölleke revs på mitten av 1970-talet.
Norr om Bur och Bua ligger här skogens gamla gård. Eller Olausus på skogen som man sa förr. Den brukas idag av Olausus sonsöner Artur och Olle Olausson. Ska nu gå in och hälsa på här på gården. Fortfarande har man kvar de gamla grindarna som förr var vanliga och stängde av vägarna mellan gårdarna i socknen. Gården här har aldrig varit utflyttad. Och därför står den gamla framkammarstugan här fortfarande sedan 1700-talet eller början på 1800-talet. Rödmålad har den alltid varit. Och ladugården är till hälften nybyggd på 50-talet, men den med brötna taket på lär ha stått på Älvsborgs fästning och flyttades hit redan på 1830-talet. Här på skogen har man fortfarande sin nordsvenska häst kvar. Och den heter Tärna. Och det är den enda hästen i hela Torslanda socken idag. Enda arbetshästen. Nu ska den användas till att kupa potäterna. Nu har alltid gjort ett gott arbete, Arthur. Ja. Nu är det dags att mjölka korna igen. Man mjölkar för det mesta med maskin. Ibland så mjölkar man för hand här också. Nu är det en ko som ska kalva. Kossorna flyttas till
nytt bete. Här på bus för detta marker och betesmarker. Här är det gott bete. Högt gräs. Timotejen har nu mognat här på gården och vissa bitar har redan slagits och satts upp i stackar. Den lilla kalven på bete ju alldeles utanför gården. Ja, du är så fin så. Ja. Du har säden mognat här på skogen och det är dags att meja. Man mejar sedan 3 år tillbaka ungefär med skördetröska. Förr hade man också fällbindare. Nu samlar man in halmen här efter skördetröskan. Vi fortsätter nu västerut längs den gamla byvägen ovanför Alberts röd. Västerut mot Amhult och Kärs byar. Här blommar potatisen redan i den lilla lyckan. Här blommar också många andra vackra små sommarblomster. In till ängen där Benjamin och Lena bodde förr i tiden. Ett gammalt par som hade ett torp här nära Amhults by.
Nu är vi snart nere i Amhult. Här framme låg hela Amhults by samlad tills innan laga skiftet 1842, då byn splittrades och gårdarna flyttades ut. Vi går nu den gamla byvägen här in emot Bernhardtes Jammhult. Vägen gick förr vidare till vänster över mot Kärr innan flygfältet byggdes. Mitt här ute på Amhults gamla byplats låg Amhult Uppegård, även kallad för Bernhardtes Jammhult. En förut kringbyggd gård med en rödmålad avlång framkammarstuga från 1850-talet. Gården revs 1970 tyvärr. Idag skulle den kunna stått kvar, för nu används ju inte flygfältet här längre. Amhults gamla by är idag alltså fullständigt utraderad. Endast en bit av stengrunden här till Bernhardtes vittnar om att det varit bebyggt tidigare. Det hade varit betydelsefullt om den vackra gamla framkammarstugan får stå kvar, renoverats och hyrts ut för att vittna om traktens ursprung för våra kommande generationer. All sådan tanklös och onödig grivning i kulturlandskapet bör vi alltså med gemensamma krafter söka förhindra. Det är också en viktig del i våra hembygdsföreningars verksamhet. Norr om den gamla byplatsen låg förut gården Emils i Västerlycka. Här framme med stort ljusmålat manhus och från 1850-talet och kringbyggd gårdsform. Gården revs redan 1951, men manhuset flyttades ett stycke åt sydost och byggdes upp igen på denna platsen. Emil i Västlycka var en nästan självlärd djurläkare och mycket anlitad, speciellt i skärgården, när korna skulle kalva eller djuren blev sjuka. När han fick bud från handelsborden att man ringt efter honom släppte han genast vad han hade för händer, tog sin läkarväska och gav sig iväg. Västerlyckas gamla svinhus flyttades också samtidigt och står här kvar idag. Johnny Amhults hustru Helvi bor idag i Västerlyckas gamla hus. Röds båtsmanstorp stod strax här intill och där bodde båtsman Kruslock med sin familj tills 1896, då tjänsten upphörde och han flyttade till hustruns hem i Sandvik. Emanuel Kruslock var en färgstark person som inte alltid kom överens med sina rotebönder. Här i närheten bodde även den gamle klockaren Bruse tills på 1860-talet och en kvinna man kallar för Kristina i Gräslycka. Får betar ännu idag som förr var vanligt. Här till Olenas i Amhult som vi passerar förbi
När vi gick in i byn tidigare står det gamla manhuset kvar sedan 1860-talet i renoverat skick. Men ladugården revs redan 1967. Den nya arrendatorn här, Karl-Erik Malmberg, har får och getter på gården som man hade ju förr. På granngården Berns i Amhult byggdes det nya manhuset år 1900 och det ersatte då ett gammalt, enkelt rödmålat hus. Här bor Frans Arvidsson med sin hustru idag. Radbyn Äckröra låg förut efter byvägen över fältet här, söder om Berns, rakt emot det ljusa huset till Oles på Lyse, och bestod av fem gårdar med enkla, långa manhus som förut stått allesammans uppe i Amhults ursprungliga klungby innan det utflyttades efter lagarskiftet 1843. Så här såg den gamla radbyn ut för 50 år sedan. Det var Benjamin Hanssons gård som revs innan fotot togs. Och härifrån sett, från vänster, August Jakobssons, Johan Adolfssons, eller Ingris Adel som den också kallades, med ljusmålat manhus, Albert Norins, och längst till söder August Andreassons, eller Börjes. Byn revs tyvärr 1936. För flygfältets utvidgning. Endast 40 år senare lades ju flygfältet ner här, och hade radbyn fått stå kvar tills idag så hade den med all säkerhet blivit bevarad som ett unikt kulturminne, då inga andra sådana radbyar faktiskt är kända här i Västsverige. Längst i söder vid Lysekullen ligger här gården Amhults Lyse, eller Olas som man sa före tiden. Ska nu gå in på den ålderdomliga gården här. Här framme är mjölkkällan där manhus och uthus är fullständigt sammanbyggda. Och i kärrefulet står fortfarande den gamla fjäderkärran och hökärran och flakvagnen kvar. Gården är helt kringbyggd och som sådan unik i Torslanda idag. Inga flera sådana gårdar finns kvar. Från baksidan leder en annan ingång in på gårdsplan här. Det dubbla manhuset som förr var rödmålat flyttades hit ifrån Björlanda på 1860-talet och var då det största manhuset här i byn. De fina fönsterfodren är fortfarande bevarade sedan renoveringen på 1920-talet. Gården brukades av Olof Olsson som avled i slutet på förra året. Som den äldsta är i socknen 94 år gammal. Gårdens ägor hade dessförinnan sålts till stora delar redan på 20-30-talet när flygfältet utvidgades. På manhusets baksida ser man här hur tätt det är sammanbyggt med uthusen. Strax intill ligger här gården Kärs Lyse som utflyttades hit år 1847 från Kärs gamla klungby. Det gamla manhuset står fortfarande kvar här på gården i något moderniserat skick. Och förr i tiden var det naturligtvis rödmålat.
Gården ägdes och brukades förut av John Johansson. Numera så bor en nyinflyttade Lars Ekeroth med sin familj här. Ladugården är uppförd i början på detta seklet. Närmare Kärs by låg här gården Myrebo som utflyttades redan 1836 före laga skiftet och bestod av ett dubbelt manhus och en stor ladugård. Gården brukades till 1952 av Ernst Johansson med familj tills man då rev den och berget som, eller kullen som gården stod på sprängdes bort. Flygfältets landningsbana skulle gå i denna riktningen så man behövde jämnare landningsmark. Numera betar bara ridhästar på den forna gårdens marker. Nytt boningshus och ladugård byggdes emellertid upp strax söderut på ägorna. Och det står kvar idag. De gamla trappstenarna är fortfarande bevarade här. Sen den gamla gården i Kärs by, 1772. Och den här yngre trappstenen som har inristningar efter Elias Corneliusson 1836 när den utflyttade gården byggdes. Det har berättats att Ernsts farfar Johannes på Myrebo var så farlig arbetsam. Så när familjen hade ätit upp halva middagen så sa han åt pojkarna att gå och vända på trätofforna som stod ut på trappa. Så att de snabbt skulle kunna komma in i dem och ut på åken och arbeta igen. Nu är vi inne på Kärs ursprungliga gamla bytomt. Och detta är den enda gård som fortfarande står kvar här. Pers i Kär. Manhuset är byggt 1891 och Erik Bernhardsson har ju brukat gården i många år. Med sin familj. Han bor fortfarande kvar här. Denna vackra uthusbyggnaden står fortfarande kvar här, men ladugården res 1969 då den nya vägen drogs fram i, rakt genom byn. Strax intill här låg en gammal gård som kallades Hisings med en enkel framkammarstuga byggd redan i början på 1800-talet och ladugården i vinkel. Denna gård som också låg på den gamla tomtplatsen innehades förr av den gamle Henrik Hising som vid mitten av 1800-talet var en av socknens mer betydande män. Han var bland annat kommunalnämndens ordförande och ledamot i skolrådet i många år. 1924 byggdes ett nytt stort manhus på gården som då övertagits av John Holst och hustrun Frida, Henrik Hisings dotterdotter. Den gamla gården revs tyvärr 1952 för flygfältets utvidgning trots protester från folk i byn som ville att man skulle bevara den på grund av dess höga ålder och kulturhistoriska värde. Samtidigt flyttas det nyare manhuset ett stycke norrut och står här fortfarande kvar på denna platsen. Sonen Evert Holst bor kvar här idag. Ja du Evert, du är född på den gamla gården här till Hisings. Ja, jag är född 1919. Jaha men. Hur tyckte du att det var att växa upp i det där gamla huset? Det var väl farligt ålderstiget? Ja, det var det. Det var litet och trångt. Det var det, ja. Och kallt om vintern. Jaha men. Ja. Hur många djur hade ni på gården då när du växte upp? Jag hade 7 kor och en häst. Jaha. Jaha men, ja. Gården Daniels i Kär utflyttades här hit strax väster om byn på 1840-talet och hade då ett dubbelt manhus som ersattes 1924 av det nuvarande större huset som byggdes då man hade sålt till flyget och fått bättre ställt. Den lille gårdskatten sitter här på planen. Den urgamla ladugården står fortfarande kvar här på gården och är troligen
byggd redan på 1840-talet när gården flyttades ut. Gården brukades förr av Johan Benjaminsson och hans hustru Liva, men ägs idag av Sven och Inga Lillholst. Längst västerut i Kärr ligger här gården Dammen med manhus från 1870-talet, numera moderniserat. Och ladugården är uppförd på 1880-talet. Den gamla ägaren Johannes Corneliusson var även han en betydande man i socknen i slutet på 1800-talet. Och numera bor hans sonson Elof Johansson här med sin familj. Även på denna gården byggdes ett nytt manhus på 1920-talet. Och här bor idag Elofs syster Ida med maken Lars och familj. De gamla fruktträden i trädgården ser ut att vara god skörd här i år. Av äpplen och... päron. Till Kärr hör också denna gården, Eliassons i Andalen, som byggdes här nästan nere vid sjön i mitten av 1800-talet. Manhuset har moderniserats här på senare år. Här nere i Andalen stod också Kärrs och Amhults båtsmanstorp. Tills på 1950-talet då det revs. Och den sista båtsmannen hette August Kjärrman. Och strax efteråt så flyttade in en torparfamilj. Alfred Emanuelsson och hans hustru och barn. Torpet stod här framme med ladugården till höger i skydd av bergen. Vi fortsätter nu vår färd västerut längs gamla Juviksvägen. Här passerar vi först Getryggen med dess gamla båtsmanstorp som fortfarande står kvar här sedan 1840-talet där det byggdes. Torpet kallades för Stammens, och den sista båtsmannen som bodde här hette Alfred Björkman. Detta är nu det enda av Torslandas ursprungliga 5 soldattorp som finns kvar idag. Längre västerut längs gamla Juriksvägen ligger ytterligare ett gammalt torp. Detta kallas för Trånget. Torpet uppfördes på 1860-talet och har varit bostad åt Torslandas första skollärare Anders Hansson med familj. Hans dotter Kristina i Trånget var ju barnmorska i slutet på 1800-talet. Huset står sig fortfarande som i flydda dagar. Inte mycket har förändrats. Strax intill har nyligen byggts ett systerhus åt de nya ägarna i passande stil. De gamla stenhällarna vid entrén ligger här fortfarande som på 1800-talet. Även den ursprungliga fiskbensmönstrade dörren med fönster ovanpå. Den gamla ladugården finns också kvar men är idag ganska igenväxt. Vi fortsätter nu västerut ner för Stenklöverliden och ner i Hästervik. Här skymtar vi redan Björkefjorden och öarna i skärgården utanför.
vi är nere i Hästeviks Sörgård. Men vi fortsätter norrut mot Hästevik Nordgård. Här passerar vi först förbi tomten där sortens skräddare Janne Ingelsson bodde. Den röda stugan revs tyvärr på 1950-talet. Trappstenarna ligger fortfarande kvar här. Den första gården vi kommer till ägdes av Gunnar Karlsson. Och den gamla gården på stället som revs på sekelskiftet kallades för Nilses Hästevik och även Rike Nilses. Då Nils hustru var så snäll mot de fattiga och skänkte så mycket. Intill Nilses ligger Kaneliases. Och norr om Kaneliases har vi Henrikes. Och som ägs idag av Ragnar Olausson. Den kallades också för Nyboms. Dessa bägge gamla gårdar ligger mitt på norra Hästeviks gamla byplats. Och strax norr om låg ytterligare en gård som kallas för Nolänga fram till i början på seklet. Vi ska nu hälsa på här på gården. Bra farbror Ragnar. Hej. Hej hej. Här på gården har man fortfarande kvar den gamla jiggen. Från forna dagar. Ja. Vet farbror Ragnar hur gammal den är ungefär? Ja, jag tippar 1905. Jaha. För den har pappa och mamma åkt i många gånger förstås. Ja, jag också. Ja, hur var den att åka i? Den var fin att åka i. Det var den, ja. Ja, så den ser fin och välbevarad ut. Så mjuka, fina fjädrar på den. Ja, men ja. Ytterligare västerut ligger Elis Edvardes, som ägs och brukas av Helge Samuelsson. Det gamla manhuset som byggdes vid utflyttningen från byn 1834, mitt under den svåra koleraperioden i socknen, står ännu kvar här på gården. Och det nyare manhuset byggdes 1929. Att man här har bevarat det gamla manhuset vid sidan på det nybyggda är inte alltför vanligt i socknen. Men det måste man anse som väldigt positivt och intressant för kommande generationer att se hur man byggde förr. Med vackra snickeridetaljer och spröjsade fönster. Helge har här nyligen plöjt upp åken inför vintern på sin fädernegård som förut ägdes av hans föräldrar Harald och Emma Samuelsson, som bägge blev långt över 90 år innan de avled i mitten på 70-talet. Mot slutet av 1800-talet utflyttades denna gården, Karl Petters i Hästevik, närmare sjön. Den brukades sist av Claes Berntsson och hans familj. Det dubbla manhuset var tidigare rödmålat innan det kläddes med sidigplattor. Längst ute mot sjön ligger här Berg Edvins gård som uppfördes på 1880-talet. Och Edvin Berg skulle ha varit en av socknens bättre spelemän. Trädens löv börjar nu att växla färg till gult och rött innan det faller till marken. Och vintern är annalkande. En tid för naturen att vila. Strax in till Hästeviksviken ligger här Bäcke Larses stuga. Han var fiskare och hans broder Bäcke Johannes också. Men hans stuga är dessvärre riven för många år sedan. Här på Hästeviks Sörgårds urgamla byplats ligger fortfarande två av de ursprungligen sex gårdarna kvar sedan tiden före laga skiftet
på 1830-talet. Närmast byvägen har vi här Berns Adels i svängen med ett nyare manhus som på 1930-talet ersatte en äldre rödmålad stuga som han då tyvärr är. Den låg alldeles till höger här intill grannens ladugård. Ladugården här nybyggdes strax därefter på samma plats som den gamla och den var också ommålad. Gården ägs idag fortfarande av syskonen Jenny och Gunnar Adolfsson. Gräver Gunnar upp de sista morötterna för året. Vad är det du har här för någonting odlar, Gunnar? Det är jordärtskockor. Jaså du? De blir ganska bra i år. Jag har grävt upp rätt så många. Ja, har du? Ja. Den andra gården, Samuels i Hästervi, eller Tessmans, har det ursprungliga för rödmålade enkla manhuset från 1700-talet kvar här nu. Fastän det tidigare avkortats och nyligen moderniserats av de nya ägarna som är från byn. Önskvärt vore förstås att det röda tegeltaket bibehållits för att bättre poängtera husets ålder och karaktär. Ladugården ombyggdes på 1890-talet. Har också nyligen reparerats. Och i stallet står idag endast ridhästar. En ny förstukvist har byggts på manhusets gårdsida i gammaldags passande stil. Ett nytt stort manhus byggdes omkring 1920 vid sidan av gården. Och även detta har nyligen moderniserats. Hästerviks Hjärtivargård var också belägen i den gamla klungbyn före 1838. Den utflyttade senare väster om byn till denna platsen in till den gamla Juviksvägen. Den gamla Hjärtivarbyggnaden stod förr här till höger om landsvägen alldeles in till ladugården. Här kunde resande från hamnarna i Kalvsund och Juvik förbeställa hästskjuts in till stan eller vidare norrut mot Kungälv. Av hjärtskivan här, Sven Peter Hansson, som sedan han efterträtt sin far var den sista egentligen hjärtskivan här. De resande, oftast myndighetspersoner och militärer, kunde även få förtäring och nattlogi på gården. Spritutskänkning ingick, vilket ibland kunde leda till våldsamt supande och bråk. Så Sven Petters hustru Maria ansåg till sist gården var olämplig som hem mot deras små barn. Och familjen flyttade omkring 1866 till granngården här, som blivit ledig. Då brukaren där utvandrat till Nordamerika med sin familj. Denna gamla ljusmålade stora hjärtskivarbyggnad stod närmare ladugården och rymde en sal jämte 3-4 rum och kök samt veranda och revs tyvärr redan 1918. Då hjärtskiveriverksamheten upphört omkring 1880. Men det stod här på denna platsen utom nuvarande manbyggnaden. Och ersattes av detta modernare huset sedan nya ägaren Olaus Eliasson tjänat tillräckligt med pengar på militärens inkvartering under första världskriget. Gården kallades sedermera Olaus i Hästervik. Senare brukades den av Carl Sörqvist och hans familj. En gammal vägsten finns också fortfarande kvar här. Granngården här som gamle hjärtskivaren flyttade till övertog senare av hans son Hans Pettersson och bestod då av
Ett dubbelt ljusmålat manhus och ladugård som båda stod hitom det nuvarande boningshuset som är byggt 1918. Ladugården nybyggdes vid sekelskiftet. Några höns har Holger här och några små fiskekatter. Hans Pettersson var också en av bygdens mer färgstarka personer och hade många järn i elden. Han var bland annat en av socknens spelemän och spelade ofta fiol i sin ungdom. Hans son Holger bor fortfarande kvar här på gården och föder upp en ny sorts engelska kor som bara är avsedda för slakt och inte för mjölkning. Ja, Gud, du är nästan den enda här i Hästervik som har kor idag, va? Ja, det kan man säga. Ja, hur många år har du haft dessa engelska kora? I 7 år. Alltså i 7 år, ja. Hur många har du? Jag har 2 kor och 2 kalvar och en kviga. Det har du, ja. Och du odlar inget annat särskilt här på gården? Nej, det kan man inte säga. Lite potäter och sådär kanske? Ja, och så hur? Va? Hur till kossorna? Ja, hur, jajamensan. Ja. Hans Petterssons bror Konrad lät uppföra det här stora manhuset strax intill år 1896. Jämt en mindre ladugård. På kudden intill har vi gården Gamlebo som förr hade ett mindre rödmålat manhus som ersattes av det nya 1921. Den nuvarande ladugården byggdes 1913 och har tyvärr på senare tid ljusmålats. Gården brukades senast av Ivar Olsson från Ljuvik. Den gamla källarvinden har på senare år inlett som sommarbostad. Ivars hustru Anna och hennes dotter med familj bor här idag på gården. Strax innan Ljuvik, utefter Ljuviksvägen, låg ett gammalt ställe som kallades för Grinna. Den gamla stugan är riven, men Anna Grinnas pojk Julius bor fortfarande i det nybyggda huset. Ljuviks gård utflyttades redan före lagarskiftet, omkring år 1830, till denna platsen nära stranden och Varomsviken. Det ursprungliga manhuset, som förr var ljusmålat och försett med en veranda här på långsidan, finns ännu kvar här. Men ladugården antändes redan i september 1913 av ett blixtnedslag och brann ned med all gröda som fanns inuti och allt. Gården brukades senast av Leopold Olsson. En handelsbod inrättades redan 1906 i denna byggnaden av hans far, August Olsson, med entrén och den stora långa trappan placerad mitt på långsidan här. Affären användes till 1938 då en ny affär byggdes. Bärsöviken här på Lilla Varholmen var också ett till salteri beläget tills början på 1800-talet. Och de gamla byggnaderna står ännu kvar här. Handlaren Arvidsson köpte huset på 1890-talet redan som sommarstuga. Idag ägs det av familjen Vasén. Musikdirektör Malmgren byggde också en sommarvilla här redan 1890. Och fiskaren Petter på Varholmen bodde längst i norr. Stugan flyttades emellertid hit in till Ljuvik på början på 1900-talet. Strax intill Ljuviks gård lät kyrkoherde Conricus ifrån Majorna uppföra en sommarstuga redan år 1892. Och intill byggdes strax därefter en annan sommarstuga i nationalromantisk stil
och fröken Forsell. Här i Grundsund bodde flera fiskarfamiljer till i slutet på 1800-talet. Då stugorna så småningom övertogs av sommargäster från stan. Här bodde fiskaren Johannes i Grundsund. Och i denna gamla stugan bodde fiskaren Leonard i Grundsund med sin dotter. Den gamla nyckelhålsformade förstukvisten är fortfarande bevarad där. I stugan som idag ägs av familjen Kalander. Och här strax intill bodde Leonards bror Carl Berntsson som också var fiskare. Och han sålde huset där på 1890-talet till disponent Ågren. Och på senare tid har författarinnan Lulle, eller Karin Johansson, bott här. I början på 1900-talet lät kyrkoherde Gullbrings son Osvald uppföra det vänstra huset här. Efter förebild från det gamla huset på Lilla Varholmen. Det passerar ett par små svanar utanför det gamla Juvik som idag är så väldigt bebyggt med bofasta sommargäster som har flyttat ut och vinterbonat. Ännu så sent som mot slutet av 1800-talet när den stora sillen gick till igen byggde en man som hette Levander ett trankokeri och en guanofabrik här ute på Stora Varholmen. Byggnaderna stod kvar ända tills i början på detta seklet. Här lastade ångseglaren Capella av sin last bestående av sill och säl för att kokas i de stora kittlarna här ute. Vi ska nu be oss vidare ner i Hälsvik. Halvvägs ner till sjön ligger här det gamla torpet Grimmesälla från 1840-talet. Moderniserat på senare år förstås. Och strax intill bodde Körborns i Hälsvik. Otroligt nog så blommar det fortfarande i trädgården trots att det snart ska bli vinter. Här vid sjön bodde flera fiskarfamiljer. Här bodde fiskaren Emil Tullock med sin familj. Fiske bedrivs fortfarande men i mindre skala än förr. Här har vi fiskaren Paul i Hälsviks son Erik och Nisse. Nu ska du ut och sätta långrev och fiska torsk. Närmast sjön ligger här Anders Petters fiskarstuga. Och här har vi brors i Hälsviks fiskarstuga. Hans far Theodor var ju båtsmansson och född på Nordbergs soldattorp Klövet i Torslanda by. Och här har vi Paul Olssons fiskarstuga. Och strax intill Ludvigssons, med en liten laggård där man hade en ko och några grisar. Liksom även Emil Tullocks hade.
luften har börjat bli kyligare nu och snön faller här i Torslanda. Nu har vintern kommit till Torslanda och snön täcker byggnader och åkrar och ängar här i Amhult. Och jag är borta i Kärr. Fåglarna matas med julkärvar. Harar och andra små vilda djur har lämnat spår i snön här. Förr i tiden åkte man med häst och släde på vägarna. Och här har vi Elof Johansson i dammen i Kärr i sin gamla åksläde. Och Helge Karlssons dotter kör. Dator sitter där på trädens toppar och spanar. Även här inne i Torslanda by ligger snön tjock här på marken. På skogens åkrar ligger snön tjock. Men nu börjar det ta på. Men här i vinter har varit väldigt kallt. Den kallaste vintern på 100 år sägs det. Det har varit närmare 20 grader i ett par månader. Här håller man som bäst på med att såga ved. Träd som man har fällt här ute i utmarken. Isen har nu lagt sig i skärgården. Som här i sundet mellan fastlandet och Tullocks på Långholmen. Och båtarna ligger upplagda på land. Och svanarna håller till i de få fria ytor med öppet vatten som ännu finns. Men vi är nu framme vid mitten på mars månad. Så våren är på väg. Islossningen har redan börjat här.